Let's get ready to rumble! Kurs! Og tar bøyt og især her burgerne med averen av første stålen og Magnus Olsen fær så langt en smakka og kolla inne. Han ser veldig konsentreret av ut og fær annan bøyt inn i rom og burgerne nesten vekk. Og Nata med averen tjokken her og Magnus Norberg han bøyt resten i fullt rundt. Tidsmeier han fær med inn i rom her og han teker nesta bøyten. Men det er sånn kolla inne her til å være heftigt brukt her i løtene. Et med averen, jeg vet ikke om han sitter og leser et her i råkan om, men han rønner så etter. Han strøys til å få den første rom. Jeg hadde ikke ned kom normal ved den første burgeren. Og Rás2 Jørgen tjokken her, han kører reisen, ja, han ser man ikke roligere ut og titcher, og det er ganske maten. Her hitcher øyelt etter kornørene, vet jeg hvor det først. Alt ikke nægger er ferdig holdt ved burgeren nummer 2, så er første med over, minste og første med over er ferdig holdt ved burgeren nummer 2, og til Jakob Olsen og første plassen. Og oi, så får jeg med over et, ja, til holdt ved burgeren nummer 2, og til Regbe Nilsen. Spørningen er bare om... Han gjør seg nesten klar, han vil 3 burgere reisende, han øyelig, jeg vil si effektivt, han bærer leder burgeren ur og etter hin hos hen. Han vil hoksa nekk på meg her. Og så er det sin ringt av Sucha hva skjer her, og Magnus Norberg, han gjør seg klar, han etter 2 burgere i sen. Så leis, hette her er kapping og middelsåringer. Og spørningen er bare hvordan tungt det er natten som han har hatt før i morgen ligger. Og hvis vi nå får samlet papurene vekk, så der her var nok lunta rent og her man så vi sutter akkurat hvordan jeg var etter av Atlung. Og til det Sindre Harstad sier hver det fremste i løtene. Her mangler atler i minsta leie 4 burgere. Her mangler atler i minsta leie 4 burgere. Første med over for holdt ut av neste burgeren. Det var Jakob Olsen med spørningen ned. Og han er for løy til å få alle burgerne inn i rom. Han er minste med over. Det har han så stafest 4 knaren. Og han vet det ikke være 4 mån. Men mer videre så er det en av den kjenteste hotdog-eteren i verden. Det er en... little dama ur Japan eller också visst nog så det skulle inte vara någon förring. Och Magnus Norberg han är alltså hållt den här dubbelta och den här tvåfalda hamburgaren. Och han TV och han hade år sent ut till Hinsoringen och visst nog var det kvalpingar mot Sumbingo och Kispar Halskaiver. Och ett play en tack höra en hes med här inte som att så försyn i ett så som han heter lötne. Han är färdig i hållt vid sin burgare nummer 2, till nummer 3. Och Jonar, han är öjliga stittlig. Så att han med som gör minst sig. Det är kanske att han som tittar tjåtast. Jag vet inte, men... Alltså han är köpta vid hållt vid... Alltså han är i hållt vid nummer 3 och han är färdig väl och vilja helt. Magnus Norberg säger det ut som den första som kunde ha bruk för en spurtspann hvis det skulle vara. Han är lena så lyckas med över Borre och här är sin drink vi har tittat av nu. Och här är han sitter så är med. Han har isen sitter också stuttler och han är färdig i hållt vid sin burgare. Ja, vid sin 3 sista burgare. Han är faktiskt bitig i burgare nummer 4. Han är bitig i burgare nummer 4. Och att sucha till är det ingen annars som är klara till. Och Magnus han är lika vi är färdig i chocker i det. Innan huset kappen ner i det. Och stämde till att Magnus för att tävla i lötnen. Och Jakob Olsen han är framme sig för i hållt vid burgare nummer 4. Jonar Hammerfer akkurat i hållt vid burgare nummer 4. Kappen ser ut till att vara av bana 4 och bana 5. Och det är Regbe Nilsen och Jonar Hammer som är färdig i hållt vid burgare nummer 4. Och så röjnar där att checka Jonar här. Jonar sitter så frialig. Alltså Jakob Olsen mot alla vänner checkar. Jonar sitter så frialig men han är längst färdig i hållt vid burgare nummer 4. Han är kommit hälfterna. Och Regbe Nilsen är ändå packa sin 5:e ut och är klar att byta i. Det ser ut som att det är en kapping av 4:e och 5:e banan. Ett läge vi jag kan ha hört han enkla. Han är nu ästen färdig i hållt vid burgare nummer 4. Han är ganska stolt att han för hinna på här. Och han i rummet detta ner och till kolla det chassar som man räcker. Och största med avren. Han ser ut som han är rätt för den kvanat där. Jag vet inte vad när natten är färdig att Jerome ser ut någon men han ser inte ut som att han orskar med visar kappen ner. Akkurat som i klackskinn så hänga där sin drattreurs. Nej. Och så så röjnar där snöjta här i men gott vi har folk som är klara här. Men jag söker till här så för jag manglar de burgare och han har ett fire här men det så läst det. Jakob Olsen är så han är för en halv burgare 4 och 5. Men han bara kommer i helst så han är faktiskt kött vi har kommit igång vid 5:e burgaren. Jonar det kommer halvt vid 5:e burgaren. Och här är det Regbe Nilsen Eisner och nu för att nu får vi ta narskat malen här men det ser ut till att kappen över av bana 5 och bana 4. Det är Jonar och Regbe som ligger främst där.
Och det ganska tarbara människor som har gjort minst omsett. Här sitter frialigast och här tycker ganska roligast, ganska särliga Jonnar. Han sitter pura roligare, men tar färd i rum som vet inte kvärt. Bor ner där för heilen i rummet ser burgarna. Och det en kapping. Här bara ett var kommer i halt vid 15 burgaren. Alltså där skulle äta 6 burgare shota stjärlet. Här far ner i halt vid 15 burgare och Jonnar för över liver vid 15 burgaren kvar jag löte. Jonnar för över liver vid 15 burgaren kvar jag löte. Rekve Nilsen han sätter han att Rekve Nilsen nej ju Rekve han biter tvär trutcha för spårning ner bara om till taktes rätta köra från ekvachaften. Han var så inte tåsa som nu ser ut. Och ett läge har nästan stäckt upp här varmt. Det ser inte så lämpligt ut och rinkas inte till så rötne. Just ner var sikna kvalbrinch någon av det. Och var sikna i vindren teoretiskt kvar. Han är inte kommit halt vid burgaren nummer 4 än. Men han är nästaste med avren men han är väl rätt nata för morgon och akkurat uppringde han och inte har flyga 4 dagar sen. Och Jakob Olsen han nu vill se att nu han väl och vill färdig halt vid burgaren nummer 5. Och så händer det som vi bojar och lunch efter burkaren nummer 6 kommer i hållan. Och det är Jonnar Hammer av bana 4 som är främst där. Det är Jonnar Hammer av bana 4. Och visst inte Ankra av hinn och svältja en heiland burkar ut i ett. Så har vi på fördömelse av att det är Jonnar Hammer som är främst. Han är en heiland burkar av främst nästan. Svein Rekve Nilsen, han röjner att byta i, han röjner inte så klarar vi den sista burgaren. Det här tidigt inte kättnast. Och det är Jonnar Hammer som är främst. Här är det 2 bytar efter. Och så ska det sväljas att träd till det som han klarar. Och helt här i av första banan, Jakob Olsen. Han ströjer stoliga, men han är en heilandburgare efter en. Det tidigt mer vera. Det tidigt mer vera äckliga grätt för det så vinner inte distan här. Det tidigt mer vera äckliga grätt för det vinnarna så är kappinch ner. Rekve han röjner att titcha, men här är bara inte plats för mig och han är väl inte i kalken som han titcher och smuler och allt i en och här och vänt. Ett blei är fullständigt steg upp här och vänt. Här är fullständigt steg upp och jag vet inte att konka kjolter vi har körat sån här vid kjolten. Men han klarar inte en konka titcha. Jag ska alltså svältjast Arne Kappinchen i Leo. Jonnar Hammer för i halt vid den sista. Han satt och den sista burgaren är färdigånden. Jonnar Hammer titcher för det senaste fär. Han titcher för det senaste fär. Och nu bojar vi bara efter handen kommer upp och så Burger King kvalls ner kunde stäffesta med över nu 6 hamburgare. Han titcher den och Rekve klarar inte av vilken någon. Han är ensam att dra första platsen. Och så fär han så här en liten sådan man soppan. Och så fär han vara klar stå handen uppe och så ska han gapa och så ska vi lycka få stäffesta att han över ett ja. Och det häver han, vinnaren av Burger King Kappinchen är Jonnar Hammer. Han över ett i alla 6 burgarna. Och här var vi den nödlunda tøye på det. Tøyen är 6 minuter och 38 sekund. Och här är fullständigt steg upp på öronplasset. Hinner männer orskar slett kjeda mig. Och Rekve han är väl mer än 2-3 bytar efter mig. Han vill säga så läs ut nu i kött en 2-3 minuter där. Men han är väl stadig annan plats efter. Han är väl framis annan plats efter. Och nu får han kapping och öronplats nu till Jakob Olsen för halt med sin sista burgare. Och gott nog är Jakob Olsen Lytl, men han äter som är vet inte kvärt och han pitcher ut av första färden här. Och nu får det vara kapping här då. Fast ner öronplats någon. Och jag alltid att jag kan ha hört enkle han orskar inte mer. Det därför helt en ut att det och så får det ut att det. Jag kan ha hört han klarar inte äta det här och han har ju upp. Första med över fallen fra i sin här burger ätings maraton och chokon. Och nu strujas där här och öronplatsen. Där strujas här och öronplatsen. Och där tidigt som att det är Jakob Olsen är tidigt en annan platsen. Rekve Nilsen är steg fast i öronplatsen och lunche. Han är inte äter mer nu än 2 minuter. Men nu kom så färre åter. Och nu strujas där och öronplatsen. Jakob Olsen hever cirka 2 bytar efter. Rekve Nilsen 2,5. Och där röjnar titcha. Men när hittar efter så är det en med över som ser fullständigt färdig ut. Så är det med över när banan 5. Rekve Nilsen, han orskar inte äta mer. Han strujas, det ska han eja. Men det är bara inte nog. Och är snär lite fitte med över när banan 1. Jakob Olsen, han äter, han är som en byt efter så kan han stäffas och sitt annat plats. Rekve Nilsen är nästan inte upp. Han klarar inte äta mer. Han manklar så lite i. Och spår in är så Magnus Norberg kanske ska bara överhålla Rekve Nilsen är nu. Så Rekve orskar inte mer. Han orskar inte mer. Och så är det han sista burgaren till Jakob Olsen färdig i rum. Börjar och så vill det vara något kämpe till på vi hetta alla. Och så färdig det sista. Han titcher. Han är väl inte i chalken som han titcher. Och han hickar till i rum om man häver annan plats i ett litet.
Han är inte tålig rum för att veta om annan plats är någon trycka. Han röjnar kross den där sista burgaren ner i buchen. Han ska bara vara där en lilla löte. Han ska bara vara där en lilla löte som burgaren. Och det här blir trycka dåliga för att få den här att gagnast är inte bättre när den är sista burgaren. Och sutja till så är han inte evastoj. Jakob Olsen nu finns ju annan plats 20 minuter och 6 sekund. Och så start kan man stäfesta till att Rekvin Nilsen är han som har haft stitst framgång de senaste 5 minuterna. Han är väl inte jättemart han ena byten. Och det kan tidigt stå otroligt men två byter på 5 minuter. Här är alltså inte snägg efter det. Kom nu ta sista kom. Han röjner och så byter han nu efter. Han byter efter. Spårningen är nu. Ja, kappingen är här den. Magnus sätter botla för och ivriga bana 2 och till ända ner innan så kappingen nummer till den Soringan som är igång nu. Och rätt behöver finns det sista i rum. Han har finns det inne i chaften och han röjner att titta. Ja, jag vet själva. Jag första där i rum för det gången nu. Han ströjst öliga han vill inte i borden nu han har goda löte med det tidsmar som har bronsan för att komma på plats. Och det har vi knappt upp och det är som det i rum. Där svarta närmar som extra, jag vet inte. Rekvin Nilsen är klar att 3 platsen för att komma om vallinjerna kvarja löte. Men hvis det går til lykkes sent som det vi gjør det senest 4 minutter, så er Magnus Norberg gå en chans, men Magnus Norberg ser meg tyverlig ut som en. Ja, jeg vet ikke, jeg ser akkurat som får der sunne morgen og stanne. Så er det som han finnes for en egg. Og så er det Jekman Høttan Inkre som eislig kommer vel vi, og han får faktisk sted vi i 4. plassen hver jeg løte. Største med avskjølt man får sitte etter 5. plassen, og så kom Rekvin Nilsen og mal av 3. plassen, og som finger ned og vunnet innan Nysses kampingen og kvalpingen 11 minutter og 36 sekund, og så er bare æren etter her, og til 2 byter til Edmannen i Jekman Høttan og Inkre, og til 30 byter til Magnus Norberg. Og det er sånn eneste som til kappast om det, og til æren. Dette her er æren som til etter for nå. Og jeg som bare skjøtter bare et farge ut som tar orsk ikke mer, og jeg vet ikke om det er noen spann klar det egentlig Magnus til hans fan som han er rett for deg. Jeg mangler litt jo i Kondodranger kom. Det mangler det sørste og tar røyna vi imenskom teknikk og få med til lager ned. Jag vet inte vad det sker bara klackskins nu till det som är av nedsnäck men kanske det kan omsättas till vöttar imsastande som kunde dröja klackskins långt fram. Men sannolikt är nog han att 4. platsen tillför här rätt som bara manglar är att han vemligaste parten att det som har kört ut att det. Så vet jag inte om man vill diskvalificera för det här eller inte. Han ska leda det! Han ska leda! Han vet det! Oj! Så skala där vid burgaren och bara mitt i röganen. Vi där var bara för att rönta snutta lite center.